Zoom. Detta innebär att vi har dubbel nordisk representation i här singeln imorgon. Jonathan Groth och Christian Karlsson. Jens Lundqvist, tävlingens stora sensationsman. Han är så nära på att göra igen mot Harry Mårdbo från Japan. Men det räckte inte riktigt hela vägen. Men vilken tävling han har gjort. Alltså, imorgon kan vi se fram emot Christian Karlsson i herrsingel och Matilda Ekholm i damsingel. Men det är imorgon det. Nu är klockan över 9 och vi gör klokast i att åka hem, ladda batterierna och komma tillbaka helt laddade för en ny dag med pingisbegivenheter. Välkomna åter då till SOC 2017.